Hej och välkomna till veckans avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Rengby. Jag heter Konstantin Ekström. Jag heter Stefan Ahlbom. Stefan Ahlbom, välkommen. Tack, från Time Extender. Från Time Extender, yes. Jag är en solution specialist på Time Extender. Vad kul att du kom hit och ville vara med som hedersgäst här hos oss idag. Stort tack för inbjudan, det är nöjt helt mitt. Mm. En sak, Stefan. Ja. Kom ihåg, du får inte titta på mig. Nej. Du måste titta rakt in i mikrofonen. I bastun. Precis. Vi pratade här innan om att man ska sitta som i bastun. Titta bara rakt framåt. Bara så att man liksom får kommer med i mikrofonen. Lite speciellt idag också. Vi spelar in idag från Data Innovation Summit. Så att det är lite sorl som ni kan höra här i bakgrunden. Vi tyckte att det passade bra här till Datapodden. Innan vi går vidare, Stefan. Du sa att du jobbar på Time Extender. Vad är det för någonting? Det är ett automationsverktyg för att bygga en dataplattform, helt enkelt. Vi automatiserar allt från integrationer mot datakällor, mot bygga pipelines för data och även modelleringen av data warehouse och för ut data till olika BI-verktyg. Så att det var Time Extender gör på ett väldigt smidigt och enkelt sätt. Ja, väldigt bra. Vi är ju på Data Innovation Summit. Bara för att nämna lite grann då, det här är ju den största, skulle du nog säga, största konferensen inom data i Norden, va? Mm. Får man väl säga. Mm. På plats här, Kista-mässan. Ja, och de kör ju årligen den här grejen. Jag tror vi har varit med i stort sett varje år med Random Forest. Mm. Men det är första gången vi kör Datapodden här. Så det är lite premiär, kanske att det blir nästa år också. Men det är jättemånga, jag tror att det är över 100 utställare. Över, vad sa vi? 3381 besökare totalt. Mm. Och då är några online också av dem. Ja, just det. Men det är väl säkert nära på 3000 besökare här. Ja. Eventet sen, är ju slutsålt. Helt slutsålt bara till och med. Sak. Ja, ja, det är ändå stort. Liksom massa företag. Både liksom produktbolag, det finns konsulter, det finns en del liksom som bara jobbar mycket med data i sin linjeverksamhet också, mm, som finns representerade. De största, de här, jag skrev upp de största partnerserna här till själva konferensen, är ju Snowflake, Databricks, Domino, Streamsets, Click, Alation, Google Cloud, IBM, Hewlett-Packard. Även hårdvaru, liksom försäljare här, eller leverantörer. Informatica och Cloudera. Mm. Det är de som har köpt den här stora paket här för att få ställa ut lite extra mycket. Time Extender här också? Absolut. Och Random Forest? Vi har till och med flaggor utanför entrén här. Vad härligt. Ja, då klistermärken på golvet. Ja, och anteckningsblock fick man också när man kom in. Ja, det är kul. Det syns. Ja, det är ju jätteroligt. Ja, och vad är det? Apropå, det är ju nordiskt. Det är ju 50% i Sverige. Allting är på engelska här. Och sen så har man cirka 20% från Danmark, Finland, Norge av besökarna. Och så resten är från 40 andra länder och sånt där. Det är väldigt internationellt. Vi hade en workshop igår. Då var det ju fler från andra länder än från Sverige. Vi hade en från Singapore som hade varit på samma mässa i Singapore och kom hit. Ja, det är ju spännande. Det är nästan så att man blir förvånad. Jag har också stött på några så här, vi är från London. Varför har ni ingen sån här konferens där? Nej, men vi vill ha lite koll här och åka hit. Mm. München stötte jag på någon också här. Mm. Som pratade om. Så det är lite roligt så här att Kista får vara centrum här för så mycket. Ja, verkligen. Så bra ordnat av Hyperite som de heter som ordnar den här. Men vi ska gå vidare, vi ska inte prata för mycket om det här. Jo, vi ska väl nämna någonting, vi vill inte gå in för mycket. Men Konstantin, finns det några intressanta som har varit här och talat? Det är ju massa olika produktbolag och sådär, men det var någon speciell keynote. Precis, det är ju framförallt en då. Och det var att Marcus Wallenberg var här som keynote speaker och inledningstalare.
jag hade inte möjlighet att gå själv, men jag har pratat med många andra som lyssnar där. Och bara, alltså, bara att han är här och uppmärksammar data, det tycker jag det är extremt stort. Och det han tog upp där under sin keynote, det var just betydelsen av att bejaka den här revolutionen som sker med AI just nu. Och att de är medvetna om det på väldigt hög nivå och som vill behöver följa med. Att det också var ett av framgångsrecepten i deras resa. Att de har klarat sig och utvecklade verksamheterna så väldigt länge. Att de har faktiskt omfamnat det nya och byggt vidare på när det är stora skiften. Ja, det är ju roligt. Det är ju kul att vår bransch växer så mycket. För det är ju kul för oss som är i den här branschen. Att få vara här och ha vind i seglen på det här sättet. Mm. Vad är det man säger? Data är den nya oljan. Ja, precis. Ja. Ja. Kan vi kallas för då datashaker kanske? Eller kan man gå så långt? Nej, jag vet inte. Men vi har tre artiklar idag också. Mm. Vi tänkte att jag skulle börja. Varsågod. Jag har en artikel här från Computer Sweden. Rubriken är: IBM ska ersätta 8000 jobb med AI. Den är från 2 maj 2023, då, Computer Sweden. Och vad handlar den om då? De säger det att IBM planerar att ersätta upp till 30% av arbetsstyrkan som arbetar med back office och HR inom bolaget. Det är så många som man tror kan ersättas då av AI-tekniken. Och det här säger då IBMs vd Arvind Krishna till Bloomberg. Och det här ska ske på 5 års tid. Tror de att då är 30% borta av de här och så har man ner med AI. De har alltså 26 000 anställda idag. Så då blir det cirka då 8 000 då av de här som försvinner om 30% går. Han pekar ut då att de här, det är liksom administrativa uppgifter som till exempel då, som man tar upp då, att skriva arbetsgivarintyg eller flytta anställda mellan avdelningar. Det är sådana liksom aktiviteter då, som ska automatisera. Men man säger också att däremot lär uppgifter som att utvärdera de anställda klara sig från AI-vågen här då. Att utvärdering av anställda, icke okej. Domar i, var var det någonstans? Där kan man använda AI, men inte utvärdering av en anställd. Nej, men det var väl Malaysia tror jag. Malaysia. De noterar här också att samtidigt här så har ju IBM aviserat att man ska skära ner 5000 jobb. Liksom i närtid här också. Men så har man också anställt 7000 personer. Så det är ju kanske att det här 8000 blir ganska lite i förhållande. Men ja, det är vad man säger. Transformation av kunskap egentligen. Så att det går från repetitiva tråkiga uppgifter till att faktiskt bli ett kreativt arbete istället. Ja, ja precis. Ja, vad tror ni? Är det här en bra indikation här på ett AI business case? Tror ni, eller som IBM presenterar här? Alltså när man, 30%. Ja. Alltså det brukar ju regel vara så när man de artiklar sett som handlar om just AI liksom i appliceringar, då mäter man ju ofta det eller man sätter det i relation till yrken. Vilka yrken kan man ersätta? Och detta är väl ett exempel på just det. Ja. Men ja. Det har väl varit en pågående resa väldigt länge. Jag tänker liksom digitalisering och sådär. Men det blir väl ett större hack nu. I och med att det här blir en liksom, lite revolution av det hela. Så att det blir ett större hack. Än, så att man kanske har tänkt att detta kunna ske över en längre period annars. Ja, precis. 5 år är ganska. Man har ändå lite tid på sig att bygga de där systemen. Kan vänta ett par år. Så gör man det på slutet där. Ja. Jag skulle tro att många saker som AI kommer lösa och fixa åt oss. Det kommer gå mycket fortare än vad vi tror. Det är lite det man ser på någonstans. Ja. 5 år kan låta som en kort tid för det här, men
Och det kanske gäller just för att det är mycket människor med i bilden. Man tänker sig att AI ska skriva kod åt dig och så vidare. Det tror jag kommer gå mycket fortare. Ja, det är sant. Men det är väl liksom 5000 tjänster. Det är bara att liksom ta in AI-folk som ska bygga komponenterna för att ersätta det. Det kommer ju ta tid ändå. Ja, för det där är ju väl en flaskhals ändå. Vi är ju inte fler än vad vi är i den här branschen, kan man säga. Det är alltid en brist på kompetens i den här branschen. Ja. Men vad tror ni då? Är det den här large language model liksom delen som är drivande, eller är det någon slags RPA i allmänhet, eller är det något annat som man menar här med AI? För det är de inte helt tydliga med. Är det en sammanslagning av allting, eller vad är det som ni tror kommer vara mest drivande i det? 5000 bort. Alltså man börjar tänka rent hypotesiskt, är det tvepskäl också? Att man är ganska säker på att man kan ersätta de absolut merparten av jobben faktiskt med AI, men att man passar på lite grann och har det som svepskäl också. Ja, just det. Så kan det vara. Ja, det är ren spekulation. Ja. Men, vad säger du? Jag misstänker, alltså, så här, häfta lite grann, så borde det väl vara en blandning av RPA och annat också. Så det, jag tror att AI och RPA, det kommer bli en blandning av lösningar som växer fram, som kommer lösa helheten. Ja, verkligen. Ja, så är det nog. Men jag funderar på, ska man se det här som att man liksom gör reklam för sina egna AI-tjänster, eller är det mer allmänt som de tänker sig IBM? Men det är faktiskt en riktigt bra fråga. Det är lite produktplacering här kanske, att gå ut med en sån här. Det är bra för dem att göra det. Ja. Det skulle kan hjälpa andra företag med det förstås. Ja, men om det var ett helt annat bolag som inte sålde AI-tjänster, kanske man skulle mer lita på siffrorna här. Absolut. Men ändå, jag tycker ändå det här är ändå kul att se vilken våg av affärsnytta. Mm. Om det nu är 5000, 8000 eller ja, vad det nu kan vara, så är det väl roligt att se den här typen, även om kanske IBM skulle kunna vara partiska. Lite grann. Ska vi gå vidare? Ja, jag tror det faktiskt är min tur just nu. Ja. Ja. Och precis lite grann som en politiker, eller beroende på hur man ser på det, så tänkte jag denna vecka uppfylla ett litet löfte som jag gav avsnitt 50. Där jag redogjorde för hur olika BI-verktyg använde AI, GPT eller ChatGPT. Och det är ju så att Salesforce har ju gått all in vad gäller generativ AI i deras applikationer via deras egenutvecklade AI-system Einstein. Men nu, och denna möjliggör då att man lite automatiskt ska kunna interagera med kunder som en chatbot, generera e-mail och boka möten etc. Men när jag pratade om det då fanns det vid tillfället bara en knapp på Tableaus hemsida som heter Meet Einstein. Så att vi visste inte riktigt så mycket där. Men nu har det däremot hänt saker. Mina damer och herrar, låt mig få presentera Tableau GPT, powered by Einstein. Så vad kan man då göra med Tableau GPT? Och lik många applikationer som ThoughtSpot till exempel, så kan man chatta med sin data. Och likaså kan man i Tableau utifrån en fråga skriven i ren text generera visualiseringar. Och det kan vara allt från vattenfallsdiagram och stapeldiagram till lite mer komplexa som värmekartor och scatterplots. Jag blir lite nyfiken på hur den reagerar. Man ber att få det vi emellanåt kallar den heliga graalen. Det här bubbeldiagrammet, gärna med en liten timelapse à la Hans Rosling. Så den ska vi se fram emot att testa. Men vad betyder då detta? Man skulle kunna säga att det följer low-code, no-code-trend och sen nöja sig där. Men vad det egentligen innebär, det är just det att man öppnar upp för en mycket bredare användargrupp som i många fall har stenkoll på datat och domänen, men kanske inte har tiden eller möjligheten att lära sig att bygga rapporter eller skriva olika typer av mått. Och det gör ju då också att man minskar beroendet till dedikerade specialister som kan generera rapporter, i och med att många fler då kan analysera på egen hand direkt, utan det handlar mer om att man bygger den här grunden med datafundamentet, och sen så själva analyserna kan en bredare grupp då lösa på egen hand. Men
det slutar inte här. Tableau tar det hela ett litet steg längre och introducerar vad de kallar Tableau Pulse, som i sin tur bygger på Tableau GPT. Så att, jag förstår att det börjar bli lite rörigt här, så att vi tar en lite allt en gång till här. Vi har Einstein som är Salesforce AI-motor. Einstein används för att skapa Tableau GPT som tillåter användare att chatta med sin dator och generera både kod och visuals. Och sen har vi Tableau GPT då, som används i sin tur för att skapa Tableau Pulse. Och då undrar ju ni vad hela friden är Tableau Pulse nu då, när jag får tjata detta ett par minuter. Och enklast beskrivet så kan man säga att det är helt enkelt ett nyhetsfeed med insikter i form av text och diagram som automatiskt genereras i Tableau eller som kan publiceras till exempel Slack om man har en kanal där. Och sen kan man även då chatta tillbaka och ställa följdfrågor och sådär. Och det som skapas, det blir då helt enkelt ett personligt innehåll baserat på det man oftast tittar på eller ställer för frågor. Men även sådant som sannolikt är relevant, som att man till exempel har avvikande mönster i celldatat. Ja, jag menar den här artikeln då att detta är en game changer. Och genom detta menar de att alla i organisationen kan bli datadrivna. Inte bara de som antingen kan koda eller bygga rapporter eller har tillgång till resurser som kan. Men, det finns en liten män i det här som jag började fundera på när jag läste den här. Hur kan man säkerställa att en AI tar fram rätt mått? För det är något vi ser på väldigt många produktbolag att ja, men vi slänger in en AI-chatt här också så man kan chatta med datat. Och då blir det blir väldigt viktigt hur man ställer sin fråga. Nyckeltal har ju oftast olika innebörd mellan bolag. Det kan till och med vara så att inom samma bolag så finns olika definitioner. Så hur vet då AI vad definitionen är? Och man kan tänka sig att definitionen borde rimligtvis ändras beroende på då hur man ställer frågan. Men möjligtvis, man får spekulera kanske vem som ställer frågan beroende på lite vilken frågehistorik man har och sådär. Att den anpassar sig. Det skulle kunna bli ett problem. Men å andra sidan skulle man kunna resonera som så att det redan idag är en problematik att officiella definitioner inte är riktigt definierade och att det byggs rapporter som kanske avviker från det man en gång har fastställt. Så det är en utmaning idag, men min fråga till er var hur kan man tackla detta och göra det helt enkelt bättre framgent? Det är ju en bra fråga. Det känns som man vill ju lägga händerna på det här och testa det lite grann bara för att känna hur fungerar. Lite som man har gjort med alla har gjort med ChatGPT nu och liksom provat sina små verser och liksom julrim och vad det nu kan vara. Mm. Det här vill man ju liksom prova och se så här, ja, men det låter ju roligt det här med att det liksom ska kunna komma åt datat enklare i andra system också tycker jag. Mm. Det här med Slack implementation och så vidare. Det är ju rätt trevligt att kunna liksom, de hade någon print screen där och då var det liksom, då dyker Tableau upp som en, liksom en chatbot ser ut nästan som. Ja, precis. Man liksom skriver till och den skriver till en själv. Mm. Men jag gillar verkligen konceptet att den kan generera sig lite nya insikter, att den kan tänka lite andra vinklar än man kanske själv tittar på. Mm. Mm. Det är ju fördelen, men samtidigt har du ju också den som ställer frågan måste ju också veta vad de ska använda datat till, att tolka datat. Så det är ju inte så enkelt som att bara ta fram grafik för att kunna få se datat som man har. Man måste ju också ställa rätt fråga för att faktiskt veta vad det är för någonting man får ut och kunna tolka datat. Så öppnar man upp det här. Idag så är ju det en bransch i sig nästan där folk är duktiga både på att tolka data och så att säga, ställa frågan till data för att få fram rätt data. Mm. Och de kan ju det här. Men om man öppnar upp det här för folk som faktiskt inte kan det så många kommer naturligtvis göra rätt, men det kommer ju också finnas de som ställer frågor och får fram data som de tolkar fel. Mm. Så det öppnar upp. Mm. Mm. Stefan, kom ihåg, var ännu närmare. Du måste vara. Jag tror det är mycket sorglig idag så att det blir lite extra sådär. Men vi tänker att det är lite kul också att spela in här. Även om ni får stå ut med att det är lite sorglig också i bakgrunden. Men jag tänker ofta så tycker jag man ser på alla, de flesta på InSkits att man. Oj, förlåt mig.
man får faktiskt med en exempelvis en SQL-fråga. Så att man kan härleda tillbaka när man sitter och testar vad är det som faktiskt genereras. Så att man får ju otroligt stor hjälp där under testningen då för att förstå vad det är som faktiskt händer. Ja, verkligen. Ja, men man får väl säga så här, när man alltid använde liksom en BI-expert för att skriva rapporter, då hade man liksom ett MART som var extremt komplext. Man la upp all data där. Och sen så, nu ska vi göra självbetjäning av data. Då var man ju tvungen att förenkla det liksom lagret så att det blev fin data där. Mm. Och nu blir det kanske ännu mer att man måste förenkla den modellen så att det inte går att göra liksom. Det ska vara idiotsäkert på något sätt också. Ja, och det måste också bli otroligt viktigt med namnsättningar. Ja, att det heter sales amount eller någonting. Så att det inte står vad det är, amount 2. Mm. vad betyder den? Ja, den var utan det här men med det här. Det vet ju inte motorn då. Jag tycker det är lite roligt också att Tableau kommer här. För grundaren av Click hade ju det här som en vision för massor av år sedan. Att man faktiskt skulle prata för att få fram visualiseringen av data. Så det är lite kul. Hade kanske varit ännu roligare om det var Click som kom här då. Som var hans vision. Men... Ja, just det. Ja. Men det kanske kommer, man vet inte. Det får vi hoppas. Ja. Mm. Ja, precis. För vi pratade ju om här att både Click, Tableau och Microsoft har inte riktigt släppt alla sina liksom GPT-grejer. Så det lär ju komma någonting från Click och Power BI här också inom snart, kan man väl misstänka. Ja, men det borde vi kunna förvänta oss. Liksom Microsoft som har släppt GPT i alla de andra. Det finns ju lite i Power BI också, men de har ju släppt liksom GPT till hela den här andra serien av liksom verktyg. Mm. Dynamics och deras CRM-system och överallt. Men ja, de sparar det här. Det blir liksom det bästa, hoppas vi. helt sant. Vad tror ni är liksom tydligt bra case på det här? Finns det något så här, någonting som ni tänker på där kommer det här vara bra? Alltså, i försäljning eller marknadsföring, eller finns det någonstans som är så här uppenbarligen? Nej, men jag tänker bara på, alltså, om man vill ha, det förbättrar ju verkligen självbetjäningen att kunna ta fram en visualisering väldigt snabbt. Mm. För det skulle kunna vara så att det är egentligen ganska simpel grej att göra. Men om man inte är liksom helt insatt i verktyget så tar det en stund om man bara vill göra ett stapeldiagram på välordnad data. Ja. Så liksom börja enkelt, och många som vill snabbt ha någonting. Ja. Klippa in i någon PowerPoint eller något sånt där. Mm. Jag tror det kommer få väldigt stor effekt. Antagligen så borde man väl få se mer visualisering också. Istället för att se Excel-slides och såna här saker, så borde man ju få se mer kreativ grafik som faktiskt hjälper till och öppnar upp datat för folk istället. Mm. Sen tänker jag också på det här möjligheten att ställa följdfrågor. Den är bra. Det blir liksom följdfrågor är en nya drill down. Ja, precis. Ja. För den kan ju ta ganska lång tid att bygga i vissa fall. Mm. Men här så blir den väldigt mycket enklare då. Ja. Men är det här döden för, vill man inte fortfarande ha ett dashboard som liksom ger överblicken ändå? Innan man börjar fundera, eller? Men jag tänker mer att detta är lite mer för ad hoc-analys. För att en dashboard, det är för mig lite mer som ett styrkort. Du har dina mätetal eller liksom dina nyckeltal som du följer upp. Jag håller helt med. Mm. Så dashboard lever vidare i alla fall. Det är ingen dashboard dödare precis det här. Nej, men kanske lite skicka Excel utdrag på något special som någon vill ha fram. Ja. Den kanske minskar lite grann. Ja, precis. Verkligen. Ja. Då behöver du inte ställa frågan till någon analysexpert, utan du bara ställer den direkt till Tableau i Slack. Ja, men siffra. Och enkelheten att just skicka data vidare till andra också när du har Slack, eller om du nämner att du vill skicka ett e-mail till den här kunden eller någonting sånt. Det tror jag är, delandet av data det är nog nästan lika bra som man visualiserar det. Man ökar den möjligheten. Ja, men riktigt kul att se hur de här rapportmotorerna också, eller visualiseringsföretagen kommer med de här tjänsterna också. Mm.
Ska vi gå vidare? Då har vi några mer kommentarer? Ja, jag är riktigt spänd på nästa artikel här. Ja, här har vi en... Det var lite roligt för det är vissa saker vi går tillbaka till det här. Så jag kommer ju prata om den här Bark-rapporten som släpptes för 3 veckor sedan tror jag att det är ungefär. Och det är en global undersökning som görs av Eckerson Group där man tittar på vilka verktyg företag använder, vilka problem de står för och vad de ska fokusera på för att komma framåt helt enkelt och använda data mer. En sak som sticker ut i den här rapporten som förvånar lite grann tycker jag, det är datakvalitet, det som företag har absolut störst problem med. Och det tycker jag någonstans att det hade man ju problem med för 20-30 år sedan och man har fortfarande problem med det. Då får man naturligtvis bryta ner det här lite grann och undra så här, vad skiljer företagen åt? Varför har vissa problem med datakvalitet fortfarande medan andra faktiskt inte har det? De har bra data, med datadrivna naturligtvis och så vidare. Då kallar Bark-rapporten dem för best in class versus laggers, alltså de som ligger efter. Och best in class använder naturligtvis då automationsverktyg för att ta hand om sin data och sitt datalager och se till att data blir rengjort och framförallt kanske då möjliggöra för användandet av data. Har man dålig datakvalitet så kommer ju det första som händer någonstans blir ju att företagen och organisationerna de vill inte använda data för de litar inte på datat. Det som också är intressant när man pratar om automationsverktyg det är ju att vi backar ett steg, faktiskt. Det här blir lite roligt. En annan sak som företagen har jättestora problem med det är data democracy. Och det handlar ju om att de i organisationen som faktiskt ska användas av data, de får inte tillgång till data. Så data democracy är att alla har tillgång till datat. Och här kommer vi då in till det här med Tableau, att man kan dela genom Slack och så vidare. Enkelheten, hur data kan användas av olika typer av människor. Men där har företagen jätteproblem idag där ute. De sitter fast i en datamiljö med gamla verktyg som är kodade med manuell kodning som då inte går att justera och förändra över tid. Och därav kan de inte få ut data till olika användare helt enkelt. De som då är bäst på det här, de använder automationsverktygen och då lyfter den här rapporten också fram Data Vault. Då, Data Vault 2.0 förstås. Och det här blir ganska roligt för de tillhör då best in class, de som gör det. Och dels så behöver man ju ha bra kvalitet och riktigt skillade ingenjörer som faktiskt bygger de här Data Vault-modellerna. Och man måste använda automationsverktyg för att bygga Data Vault 2.0. Det går liksom inte annars. Och det man då kommer fram till att har man de två sakerna får man ju naturligtvis bra data. Men bygger du Data Vault 2.0 så är datat inlåst. Det hörs nästan på namnet lite grann. Det är svårt, även om du har bra katalogisering och så vidare, så är det svårt att använda datat. Det kommer inte ut till användarna. Och här kommer man ju tillbaka då till data democracy igen. Så även om du använder data vault så jag tycker att den här rapporten nästan blir lite säger emot sig själv i det här läget. Trots att det är ett automationsverktyg så är data vault någonting som de rekommenderar men du kommer ju inte att komma åt datat. Mm. Så det tyckte jag var några av de absolut viktigaste sakerna att titta. Att man måste använda sig av automationsverktyg för att kunna använda ditt data på ett bra sätt och få bra datakvalitet helt enkelt. Ja. Men att det är så många företag som fortfarande har problem med datakvalitet tycker jag, det slog mig direkt när jag läste rapporten faktiskt. Mm. Ja, jag tycker det var lite roligt att de uppgav några siffror här på liksom, hur många har data warehouse och hur många har en data lake och så vidare. Var det, ska vi se här om jag har den där siffran framför mig. Nej, men precis. Man data warehouse har ju 79% och en data lake har 42%. Data mart använder 41%. Ja, just det. Mm. Och det är ganska roligt också för man tittar på sådana här data lake house och data mesh och alla de här sakerna så är det väldigt liten andel av marknaden egentligen, av företagen som används utav det. Data Lakehouse är det ju lätt att tro att
väldigt många användare. Tittar man här på Data Innovation Summit så finns det fortfarande väldigt många sådana stora företag som är här och gör väldigt mycket väsen av sig. Mm. Och samtidigt så sitter man på siffrorna så är det ganska få som använder dem ändå. Ja, just det. Ja, precis. Lakehouse Data Fabric säger de också. Och Data Mesh har 8-12% usage om man tittar på helheten. Nu skulle man 79% kunna... 79% Data Warehouse. Ja. Det är, de flesta har ett Data Warehouse kan man säga. Ändå. Ja. Nu visar ju rapporten också att företag har flera olika plattformar. Så det kan ju vara så att man alltid har en Data Warehouse. Sen har man i flera plattformar. Men sen så har man också då... kanske ett lakehouse eller liknande för andra saker. Så det är svårt att veta. Ja. Ja men jag tycker de är intressanta de här siffrorna att se som de har tagit fram här. Då. Och så 58% improved data quality. Men det är väl så. Man behöver alltid bättre datakvalitet. Speciellt om man liksom drar in mer data hela tiden. Mm. Kommer alltid vara någon som är dålig kvalitet och så vidare. Absolut. Typ det blir svårare när du har så mycket data. Det absolut. Komplext. Och det är väl 55% som jobbar med och fokuserar och planerar för att automatisera ännu mer. Mm. Mm. Men finns det någonting med i artikeln som säger om åldern på bolaget och hur länge man har arbetat med data? Jag tänker, de som hade problem för 20 år sedan, är det samma bolag eller det nya bolag? Så jag tänker att egentligen parametern hur länge har man arbetat med data, så att det är liksom det är egentligen bara en del av en cykel. Men att det är fler, en bredare grupp som arbetar med data och därför blir det då fler som uppger att de har problem med det, för att man har kommit till det stadiet i cykeln. Ja just det, det vet man ju. Det skulle vara kul att se liksom, du vill gå in i detaljdata här och kolla. Jo, ja, det är klart. Men om vi går tillbaka, vad är BARC egentligen? BARC heter de här BARC surveyn va? Ja, precis. Det är ju Eckerson Group som genomför den här undersökningen. Jag vet att vi har pratat om de här, de har ju såna här undersökningar. Vi har gått igenom tidigare år också. De är roliga att titta på och se vad de har samlat in för någon information då. Jag hittar inte heller. Jag Nej, vet jag inte och försöker snabbläsa. Vi får kolla det, vad den är för någonting. En prioritet som jag också läste här. 44% ska migrera till molnet. Det ligger som en liksom huvudprioritet. Mm. Den är ju ganska intressant. Man börjar ju höra den resan åt andra hållet också. Det är ju framförallt Basecamp och moderbolaget till det. De basunerar ju ut att de ska lämna molnet och flytta on-prem istället. Ja, vilken anledning. Ja, men det är ju ganska intressant. För de har ju då kommit fram till att köper du molntjänster så visst du får massa saker på köpet, men du betalar väldigt mycket pengar för det du får. Och för dem, han har inte nämnt några siffror som jag har sett, men det skulle vara väldigt mycket pengar, går han ut och säger, som de skulle spara på att faktiskt bygga det här själva och hosta det själva istället för att låta något molnföretag ta hand om datat åt dem. Vi hör det från fler faktiskt, våra kunder. Vi har ju en plattform där man kan ändra sånt här. Så den diskussionen kommer naturligt upp. Men när vi är ute och pratar så pratar vi naturligtvis om den här möjligheten att du kan flytta från en on-prem till en molntjänst. Men vi får ofta motfrågan, kan du byta åt andra hållet? För det är det de vill. De har då gått från on-prem upp till molnet, kom fram till att det blev lite för dyrt antagligen, vi vet inte exakt, men antagligen så har det blivit för dyrt och då vill de byta tillbaka. Ja. Men är det då riktigt stora bolag som har liksom reella finansiella muskler att klara av och hosta? Ja, oftast är det väl de som vi pratar med, medelstora bolag skulle jag nog säga. Men tittar på Basecamp så är det ju ett jättebolag. Så det finns nog alla som ser det där. Det var ju mycket här kring frågor kring DataVolten här också. Jag tycker det var lite spännande att se varför inför man DataVolt. Det är ju ett sätt att behålla historiken på allt data. Så att företag som jobbar i en bransch där det är viktigt att faktiskt kunna ha historia på datat, så är DataVolt en bra lösning. Förespråkar DataVolt-förespråkarna. Ja. Men på vilket sätt förbättrar det datakvaliteten? Eller hur kopplar man det till det? Alltså, i och med att du behöver ha ett automationsverktyg för att bygga DataVolt 2.0 så kommer du att få högre kvalitet.
Sen måste du också ha väldigt duktiga ingenjörer som då sitter och bygger det här åt dig. Det krävs kunskap för att bygga DataVolt. Och kombinationen av kunskap och ett automationsverktyg blir ju bra datakvalitet. Så det, jag förstår att de har bra data. Ja, men är det bra data liksom uppsämst då, eller är det någonting som föds tillbaka ner till där det kommer ifrån? Eller var blir datan bättre? Ja, alltså, i data warehouset skulle jag väl säga då. Ja, just det. Mm. Så det blir ju, möjliggörs ju datat som du ska få tillgång till i organisationen blir ju bättre kvalitet. Mm. Det som blir paradoxen är det att det är svårt att faktiskt ställa frågor till datat. Ja, att komma åt datat är krångligt även om du har bra datakataloger och så. Ja. Nej, för jag tänkte om du kanske på något sätt tvingade fram en bättre datakvalitet i källsystemen i och med att man har det här. Ja, det är ju en intressant twist på det. Mm. Men det borde ju gälla överallt så fort man visualiserar och använder datan, att då upptäcker man helt plötsligt vissa brister som kanske inte var en brist när man bara har det operationellt, utan när man börjar liksom aggregera data och visualisera så ser man att det finns vissa glapp som man behöver arbeta med. Mm. De sa väl här i rapporten så hade man uppgett som liksom det vanligaste svaret på varför DataVolt, det var accelerated data delivery på 45%. Sen så hade du team och skill preference. Alltså att du har några data engineer som gillar DataVolt var 40%. Mm. Eller ett råd från konsult som också var 40%. Mm. Så det var ganska ofta så verkar det vara liksom att det är personer i skrået liksom, som gillar den modellen och tycker att det blir en bra liksom datamodell med DataVolt. Är DataVolt någonting som ni hör från era kunder att de vill bygga? Nej, jag skulle nog säga ganska ovanligt faktiskt med att DataVolt dyker upp som modell. Jag tror kanske att den har försvunnit lite grann med just Lakehouse och liksom att man bygger en sån lösning som också bygger med på Data Lakes. Så blir då har nog det där hamnat lite i skymundan. Du kan lägga undan och ha historiken då i laken och sen så tar du fram det som du har, som du vet är relevant nu istället. Jag vet inte om DataVolt har varit särskilt stort i Sverige någonsin. Nej, det kan nog... Finland och Dachländerna är ju DataVolt populärt. Men även i Finland har vi vissa signaler på att det minskar i prioritet bland företagen. Men vi har ju pratat lite om de här modellerna DataVolt tidigare. Mm. En sak som de tog upp här i modellen var ju, eller så här, vad är dåligt med DataVolt? Och då tog de upp bland annat query performance. Jag vet ju att vi har haft en artikel tidigare som har liksom provat just med den här typen av liksom där man lagrar data väldigt utspritt i tabellerna. Det blir ju så att man kan liksom lägga alla attribut hamnar i egna tabeller nästan. Mm. Inte riktigt. DataVolt har någon slags gruppering ibland också. Men man kanske lägger liksom ett informationsobjekt, kund, kanske hamnar i liksom, att du har allting du ska historisera i alla fall hamnar i en egen tabell. Du har liksom kundnamn och kundadress och så får du sedan göra vyer som visar då datat. I slutändan när du ska titta på det så ligger det som en vy på liksom 10 tabeller och så ser det ut som en tabell sen i slutändan. Mm. Det är väl lite DataVolt. Och Anchor Modeling har ju, vi har haft med Lars Rönnbäck som också har en liknande modell. Precis. Men där vet jag att vi gjorde, det var någon som hade gjort lite tester och sa att så här, nej, men prestandan blir, den är bra. Mm. När han körde mot sin då. Om han hade byggt DataVolt eller Anchor Modeling, det var nog DataVolt den här för mig. Men annars kan man väl höra en liten kritik emellanåt att det är lätt att få in datum och svårt att få ut det. Mm. Ja, just det. Mm. Jag undrar liksom lite grann över den här definitionen på laggards mot de som var bra. Mm. Är det en självdefinition? Man skulle vilja se så här, vad skillnaden är, lönsamhet eller liksom affärseffekt ur, på något sätt. Mm. Det är lite otydligt den där definitionen. Nu läser vi executive summary av den här. Men där, man blir väldigt nyfiken på hur de har definierat de här
två olika delarna. Det skulle man vilja se, och se affärseffekten också på att du är bra på det. Mm. Ja, men du är inne på något. Man vill ju egentligen dyka ner i rådatat och titta på ja, mer. Ja, eller hur? Det är ju så. Det är det som man vill åt. Ja, de måste presentera allt. Och använda det i tablå så man faktiskt kan ställa frågan. Ja, precis. Exakt. Ställer vi frågan på en gång om laggards. De tog upp här också en sak som de tar upp här som en viktig del. Att många är ute efter att gå in i Data Vault 2.0 mot 1.0. Vad är skillnaden på dem? Det kan inte ens jag. Så mycket kan inte jag om Data Vault. Det är som sagt inte lika vanligt här i Sverige. Jag har faktiskt aldrig jobbat med Data Vault. Nej, du har inte heller stött på det så mycket. Nej. Det är väl så. Det måste väl vara så att det är vanligare i vissa områden. Det kanske det här just Team Skills Preference tyder på. Alltså att det är någon slags nätverkseffekt så här, på vissa, att du kan få vissa områden. Då får du väldigt många som blir väldigt inlärda i det. Ja, men så är det. Den här undersökningen är ju global, säger man. Men antalet svar på den här undersökningen är ju inte jättemånga. Och alla svar i stort sett kommer ju från Europa och Nordamerika. Mm. Och i Europa så är ju, framförallt i vissa delar, så är ju Data Vault mycket mer vanligt. Ja, just det. Det kan ju ligga någonting i det. Så kan det vara. Så kan det vara. Absolut. Jag bara googlade lite kort. Jag har inte heller stenkoll på Data Vault, men de säger här att den här första versionen var från tidigt 2000-tal eller 90-tal till och med. Medan den nya Data Vault 2.0 bara har liksom lite mer best practice. Den lade till några olika lager i Business Vault, Raw Vault och Information Vault eller Data Vault. Mm. Det låter väldigt likt som man bygger i alla andra, liksom om man ska bygga en dataplattform så har man alltid tre lager ungefär. Cirkus. Liksom med rådata och sen ett lager med där du lägger till affärsinformationen och sen presentation. Mm. Det lät ju intressant med Data Marten där faktiskt, eller vad kallar du dem? Det låter ju ungefär som att det faktiskt ska vara till för slutanvändaren. Så att det faktiskt ska gå enkelt att använda datat. Men det är inte riktigt det vi hör. Ja, de kallar den för Information Mart eller Data Mart. Tror två olika ord. Men det låter nästan som en Kimball-modell där uppe. Absolut. Ja, intressant att sätta sig in i de här delarna. Och ja, data quality. Det kommer man aldrig ifrån. Det måste man ha. Har vi någonting att tillägga här? Jag känner mig väldigt nöjd och väldigt glad. Vad säger du, Stefan? Ja, det här är ju spännande. Jag skulle gärna faktiskt bara säga att det är jättekul att vara med. Ja. Men framförallt det. Ja, men superkul att du var här. Ja. Väldigt roligt att du ville bidra, och det tackar vi för på alla våra lyssnares vägnar också. Och jag hoppas att vi ses nästa år igen då. Det här sänds nu på torsdag och då är Data Innovation 2023 över. Men då hoppas jag att vi ses Data Innovation Summit 2024. För där ska vi ju vara allihopa, eller hur? Det vore jätteroligt. Det kostar lite pengar, men vad har det för en, det betyder ingenting för en data shake, som man säger. Eller? Med de orden ja. Kanske vi ska avsluta nu. Jag tror det är bäst det är nog så. Dags. Ja. Vi börjar bli lite för uppsluppet. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Hej då. Hej då. Som om idag är en repris av igår. Släpp mig ändå upp, känns som bli i min kropp. Och så en insikt fylld av fasa mig slå. Kylen den är tömd, ja den tanken blev glömd. Jag skulle köpa mig lite frukost igår. Hur ska nu dagen bli? Jo det vet kära ni, att en kopp kaffe till var